Usch. Ja, men... Är det fisk? Åh fy fan! I don't know if you can hear me, but we're out on a place called Halloj, I believe. And now my parents left to leave all of the stuff in the car and we're gonna go here. So it's like a track or a trail right there all the way to the end. So let's see what we have. If we can see anything, we'll do that. Hell yeah, look, it's very pretty. It's like a private beach, sort of. Tito's tunnel. We are on our way. From the Second World War, apparently. Ew. Ta-da! Oj! Det var jättesvalt. Wow! Jag vill ju inte tappa bort mig här liksom. Och vet du vad de andra är? El! El. Haha!
ljudet till det. Ja. Vad sa du? Och det är det Tito. Yes. På riktigt? Yes. Ska han spara Marschalk Jugoslavien, Josip Broz Tito. Ska han spara det eller? Ja, ett tag över. Fan vad coolt. Tänk att man är släkt med honom. Kan ni förstå det? Nej, jag är inte det, jag är bara inne. Nej, men jag är det. We are up once again. Once again, we're up. Yes, we are up.